Men hallå på er allihopa! Tja! Nu är det dags för ännu en sån här liten mentalträningsvideo. Och idag är det Fokus tur att få visa vad han har lärt sig med tiden. Ja, för ska vi dra en liten bakgrundshistoria för de tittarna som är nya kanske? Det kan vi göra. Jag köpte Fokus, eller vi, du är faktiskt lite delägare i honom. Köpte Fokus i december 2017 och då köpte vi honom osedd. Så det innebär alltså att vi såg en film och tänkte det blir bra. Och så köpte honom för att jag skulle ha en dressyrhäst. Och de sa då att han var utbränd hopphäst, vilket egentligen innebär att de antagligen har pressat honom för hårt eller det skett någon olycka. Vi vet ju inte vad exakt. Mm. Men någonting har hänt så han inte ville hoppa. Men då tänkte jag, ja, men jag vill ändå tävla dressyr så att det spelar egentligen ingen roll. Men sen så har alltid tanken varit att det hade varit kul att få honom att hoppa lite grann så att vi kan variera träningen. För det är ju vi väldigt high på, som ni kanske vet. Men ja, idag, ni som följer oss, ni vet ju att vi är hopptävlar och har oss. Så att, vad har hänt på vägen? Det är det vi ska ta reda på idag. Mm, för det har ju varit en lång resa från att Fokus inte har velat gå i närheten av en bom. Han, när vi köpte honom, han kunde ta sig över en bom en gång, men då fullkomligt kastade han sig över den. Och sen ville han absolut inte gå i närheten av en bom igen efter det. Men idag så är han ju lugn och trygg i hoppningen. Han har till och med en placering nu på hoppbanan. Han har börjat komma ut och hopptävla. Och han har ju fått bra resultat varje gång. Och du har fått väldigt bra känsla varje gång. Så det har ju hänt väldigt mycket. Ja, och det är klart att vi fortfarande har en bra bit kvar. För att jag vill ju få honom ännu lite mer avspänd kring bommar och hinder. Mm. Men det kommer, tänker jag. Och jag menar, allt har sin tid. Och det är viktigt att tänka på när man jobbar med hästar. Och framförallt hästar av traumatisk bakgrund. Att det tar jättelång tid för dem att bli trygga igen. Mm. Fokus är ju från Holland. Så det är ju där som hans trauma kommer ifrån. Och antagligen har han tävlat ganska så höga klasser. När han var kanske 6 i början av när han var 7 år. Ja. Liksom. Ja, och det första vi gjorde var ju såklart inte att gå in i paddocken och bara börja med bommar och i hål liksom. För att han var en väldigt, väldigt spänd och nervös häst. Så det första vi fick börja och jobba med, det var att ta 2 kliv utanför hagen och börja med vänskapsleken. För att där var han obekväm. Och hur vi såg det, ja, huvudet var liksom här uppe på honom. Och man såg att han var väldigt liksom sån här, ni vet. Och väldigt avstängd. Som ni ser nu så har han i huvudet ändå avslappnat och står och blinkar och ser lugn ut. Och så var det inte, kan jag säga. Så där fick vi börja jobba. Och när han till slut blev lite bekväm utanför hagen så gick vi in och ut från stallet och övade på den miljön. Och bara, ja, men vi gjorde allt möjligt. Jag vet knappt vad vi ska säga att vi gjorde, för att vi gjorde massa grejer. Backa in och ut från stallet så han skulle lära sig lite tryck och lite sådär. Och sen så till slut kunde vi ta oss in i paddocken. Och det första vi gjorde i paddocken, det var att försöka väcka upp hans nyfikenhet lite grann. För att hästar som blivit som Fokus, som kanske är lite traumatiserade, de blir gärna lite avstängda och visar inte så mycket känslor. Och de visar ingen nyfikenhet och lekfullhet och sådär. Så då tog vi ut till exempel ett block som han fick nosa på. Och då gjorde jag bara så att jag pekade och bad honom att gå fram och titta på den. Och så skulle han liksom nosa. Och så fick han gärna bita och sparka på dem om han ville. Så att han ändå undersökte varje sak. Och det var det första vi gjorde. Och så la vi även lite godis här på grejerna så att han skulle få belöning vid att han var nyfiken. Så att vi ändå väcker det lite grann. Så det var alltså så här som vi började med honom för att han skulle jobba upp sin nyfikenhet. Och jättebra att de även får, ja, men välta grejer och sådär också. För det kan säkert vara så för hästar som är traumatiserade i hoppningen att har de rivit till exempel så kanske de har blivit barrerade eller piskade eller ja, blivit behandlade som skit helt enkelt. Ja, och vi ställer ut alla möjliga saker, men man får ju försöka vara lite försiktig så man kanske inte ställer ut saker som hästarna kan skada sig på naturligtvis. Men mycket olika grejer så att de får titta och undersöka. Så efter att vi gjorde till exempel den här övningen så började vi gå över till lite mer bomliknande grejer. Och det är klart att parallellt med det här så har vi också lärt oss jojo-leken, vänskapsleken och lite andra lekar. Så att vi ändå har koll på varandra och försöker att hitta varandra. Och nu tänker jag att vi ska gå över till en matta faktiskt. För det var nog, jag tror att det var det allra första vi övade på. En trasmatta. För det är ju ingenting som förekommer på hoppbanan, men det är ändå lite hopplikt i och med att det finns vattenmattor och bommar och sådär. Så vi går till trasmattan när du har kliat klart. Det var värst vad det kliade på den bakbenet idag.
Då har vi vår trasmatta här som ligger lite dubbelvikt. Och det första jag gjorde är egentligen precis så som vi gjorde på blocket. Att han ska få gå fram och titta på det. Så då går vi tillsammans. Jag och Fokus har inte känner sig ensam. Ja men hörru. Hur är du för duktig? Såklart var ju mycket mer nyfiken första gången han fick se den här. Och ville han gå över den första gången han fick se den? Nej. Så då blev det lite mer ett naturligt stopp och att han faktiskt nosade på den. Ja, men precis. Nu tycker han ju inte att det här är några konstigheter. Och i början så stod han ju gärna och skrapade på den också. Det gjorde han. Och det får man ju gärna låta dem göra då. För vad är det värsta som kan hända? Det är ju en trasmatta, det finns inget de kan skada sig på direkt. Det är klart att de kanske kan råka linda in sig i den, men jag tror att det ska ganska mycket till. Mm-hmm. Men nu biter han alltid i den. Ska du vickla ut den? Är de inte söta när de gör det? Nästa steg, när han hade fått bekanta sig ordentligt med mattan åt båda håll, så började jag med att försöka få honom att komma till mig genom att gå över mattan. Och det var verkligen inte hela världen om han gick vid sidan, för det gjorde han ibland också. Men då har jag honom på den sidan av mattan, länger ut repet ordentligt så att ifall han tar ett språng att jag inte är i vägen. Vänta lite gubben, ni vill inte backa heller. Så att jag backar en bra bit och håller stenkoll på vart han tar vägen. Vänta. Och sen så gör jag den här övningen som Emma visade igår när man säger kom hit med repet. Och nu är det här inga problem för honom eftersom han är van. Och då efteråt så fick han också godis alltid så att vi betingade det här med något bra. Nu har jag svårt att få upp godis. Och visst gjorde du som så också till slut att han kanske bara skulle ta två steg över mattan och sen backa tillbaks över den så att inte han bara får kasta sig över den. Precis, alltså det gjorde jag ju egentligen i början att han skulle sätta en hop på mattan och sen backa bak så att han inte skulle bli för övermodig. Tro att han kan allting, kasta sig över och sen bli rädd igen. Så jag kan visa lite det också. Så ja. Duktig. Jag gjorde jag ju också så att det här räckte. Backa bak honom väldigt långt ifrån den här mattan. För jag tyckte ju som sagt att han var lite jobbig i början. Vända ifrån den. Och släppa. Precis som vi pratade om i videon med Bella. Att man släpper trycket för honom då. Ja. Så att han verkligen får pusta ut. Ja, och med sådana hästar som Fokus så är det extra extra viktigt att verkligen ta det försiktigt mellan alla övningar. Och jobba i några minuter och sen pausa och bara släppa allt och att man... Mm. Han har gäspat lite grann. Har han det? Mm, lite den. Vad duktig han är då. Nej, så den här mattövningen är verkligen väldigt bra som en första övning för hästar som inte är bekväma med bommar eller vattenmattor eller vad det än må vara. För att då får de lära sig att det är inget farligt, jag får titta på när jag får skrapa, jag får bita, jag får greja med den. Och sen att man vänjer dem vid att ett steg på och sen backa bort och så får det räcka för den dagen. Och så kan man ta nästa då att de kanske kan ta två steg eller att de till och med kanske kommer över. Allt går ju olika snabbt beroende på vilken häst man har givetvis. Så jag tycker att den här övningen är väldigt bra och när vi hade gjort den några gånger så gick vi över till kvastskaft istället. För att ett kvastskaft är ju ändå typ en bom men den är väldigt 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 liten. Så att det kändes ändå som ett bra nästa steg för det var ändå lite bomliknande. Så vi ska ta och gå över till kvasten nu. Men egentligen gjorde jag lite likadant som med mattan. Att jag bad honom dels att gå över med bara någon hov och sen backa bort. Och sen också att jag bjöd över honom genom att hala in honom. Ja precis, du lyssnar så bra. Vi börjar med att... Ja. Han får gärna nosa även idag, det säger jag ingenting om. Ska du bära det? Ja. Det är ganska roligt att ha hästar som Fokus kan jag säga. Man har inte en tråkig stund. Tänk om man kunde lära honom att sopa. Det hade varit smidigt. Alltså han förstår inte grejen att stanna över. Nej. Han tycker att han bara kan gå över hela. Och att det får vara bra så. Det här är jävla kippa. Ja. Men det gör som sagt
inget att de går vid sidan, för att vi tvingar dem inte till någonting. Utan jag bara frågar om man kan tänka sig att gå över pinnen och säger han att nej, men gör inte det då. Så jag tror att han tycker det här är lite väl tramsigt faktiskt. Garanterat. Bekanta sig med pinnen och känner att det är ok, så gör jag likadant. Vänta. Som ni kanske förstår så är det inte jätteenkelt att visa det här, för att Fokus tycker det är lite tramsigt. Eftersom han kan det här nu. Men jag kan säga att det finns ju ändå saker som vi behöver öva på fortfarande som inte är helt enkla. Det är väldigt verkligen. Men när vi hade gjort klart själva kvasten så gick vi egentligen över på bommar. Och med bommarna så försökte vi att ha dem på lite överraskande ställen, eller vad man ska säga. Så att de gärna låg när vi skulle gå ut från stallet och kanske till och med i stallet, så la vi dem mellan boxarna, ni vet, där vi har stallgången till exempel. Så att det ändå blev naturligt att vi skulle kliva över dem och att han inte skulle känna att det var någon biggie, utan att de dök upp lite här och var. Och då kunde vi till exempel lägga bommar här, så att vi tog dem på vägen ut från paddocken. Och då var det viktigt för Anna att hon själv bara liksom gick bestämt men tryggt och säkert över bommen, inte tänkte så mycket på det, så att Fokus också bara följde med liksom. Och det var väl oftast inga problem alls med det, va? Nej, alltså han fann ju ändå någon form av trygghet i mig, så att han gärna ville följa efter mig. Och då gick det ganska smidigt till, och det var ett väldigt bra sätt att introducera bommar på. Ja, för visst hade du inte gjort någonting med bommar i paddocken och sådär innan det här? Nej, det hade jag egentligen inte. Utan det fick vi på de här oväntade ställena istället. Ja, och sen så efter det kunde vi jobba i paddocken med bommar. Jag tänker att jag kan visa ett par till ställen som vi brukade lägga bommar på. Och då kunde vi till exempel lägga bommar, ja men här i stallgången. Mellan boxarna, så att han tog en bom på vägen ut. Och sen även en bom precis här utanför stallet, så att han gick över den bommen när han skulle gå ut till hagen. Och det var verkligen smidigt, för då blir det inte alls att bommarna används i den miljön som han är van vid. Så jag tror inte riktigt att han kopplade bommarna till hinder och hans traumatiska bakgrund på det viset. Men innan vi började jobba lite mer med bommar i paddocken så tränade du också faktiskt en del på det här i skogen. Ja, för det sa Anna till mig att egentligen så är det ju mer naturligt förresten att gå över stock och sten i skogen. Eftersom de ändå en gång har varit vildhästar, och även fast Fokus inte var van vid ute riktigt, så sa hon hitta små pinnar och rötter och små små stockar. För det finns faktiskt en hel del sådana i vår skog som inte är mer än en bom. Mm. Och som gärna ligger lite i mossan, så att de blir pyttesmå. Och då passade jag på att gå lite offroad och skritta över de här. Och gärna med någon häst som sällskap som går före, så att han får lite draghjälp. Och det var jättebra komplettering till hela, för att då blir det liksom mindre och mindre avdramatiserat det här med bommar och läskigheter. Och han tyckte ändå det var väldigt naturligt, och det var också där vi tog vårt första språng faktiskt. För när vi hade fått till att funka väldigt bra med bommar, ja, men på väg in och ut från stallet, och att det gick bra i skogen att gå över små bommar inom stationstecken, så började vi jobba med bommar i paddocken också avsuttet. Och då gjorde vi egentligen på samma sätt som med till exempel mattan och kvastskaftet helt enkelt. Och vid den här tiden så hade han ju blivit så pass trygg att det inte var en så himla stor deal. Han kanske kunde stå och skrapa lite på bommen, nosa lite grann i början, men inga konstigheter att gå över dem. Duktig du är. Och nu så ser man ju på honom att han vill ju bara gå över och att Anna ska sluta tramsa. Men det här var ju väldigt nödvändigt för honom i början av sin träning. Och det är ju bra att göra sån här check på alla hästar också. Jag brukar göra det på Bella med, bara för att inte hon ska ta egna beslut och bara dundra över bommarna, utan att hon faktiskt ska ta ett ben i taget och lyssna på sin matte. Och efter att du hade gjort det så var det egentligen dags att börja träna uppsuttet med bommar och hinder. Och då gjorde vi en, vad ska man säga, övning som kallades för kramen. Och vi har en hel YouTube-video om det, så vi kan länka i beskrivningen. Men jag tänker att jag lägger in ett litet klipp här så ni kan få se hur ni började jobba med det hela. Jag kommer be henne att spänna rumpan, sen låren, underbenen och sen fötterna. Men bara drapera dem som en kram. När Fokus går framåt, då släpper vi allting och andas ut och bara slappnar av. Jag släpper efter lite på tygen också. Stannar han, tittar, då klappar vi bara. Det är helt okej.
Så gör vi samma sak igen. Rumpa, lår. Så gör vi kramen och där slappnar du av. Bra! Så går du bara på nästa. Ja, och sen så har det bara successivt byggts på. Och i början tog vi kanske lite draghjälp för att han skulle bli lite sugen på att följa med den andra hästen och lite sådär. Och jag har med all säkerhet gått väldigt långsamt framåt och kanske nästan för långsamt framåt. Men jag känner att hellre ta det sakta men säkert och tryggt än att råka gå över gränsen och få börja om från början igen. För att som det är nu så är han ju väldigt trygg med bommar och hinder. Men vi har ju fortfarande en hel del saker kvar att jobba på. Det är egentligen två saker som Fokus är obekväm med. Och det ena det är att riva och gå nära saker som kanske kan välta. Vilket jag gissar att de har varit ganska elaka när han väl har rivit. För att vi har ju övat i labyrinter. Man kan ställa upp som blocklabyrinter som ett blixt eller sådär. Har vi filmat här någon gång, va? Det vet jag inte, men det, jag tror ni fattar. Ja, men i vilket fall som helst. Det är lite labyrint. Och då har han tyckt det varit väldigt jobbigt att gå i denna. För att när han inte riktigt haft rumpan rätt och han har gått emot en bom. Och han bara nuddar så här, så har han liksom ställt sig sparkat och blivit helt jätteupprörd och flygit iväg. Och det är såklart väldigt jobbigt för mig för att då inser jag ju hur elaka de föregående har varit mot honom eftersom att han reagerar på sådant sätt. Men då är det väldigt, väldigt viktigt för mig att inte bli upprörd själv, att man, och nu menar jag upprörd som i kanske börjar gråta eller någonting, utan istället bara så ja, det kan hända. Bara stå och vara neutral och liksom låta honom få sitt lilla utbrott och sen försöka igen, för att han måste ju förstå det också att jag gör ingenting för att du går på ett hinder eller för att du river. Det är livets gång, ibland så klarar man inte hindren. Och det är väldigt viktigt för honom att känna det. Och sen så tycker han också att det är väldigt jobbigt att backa över bommar. Och det är säkert samma sak, han har överlag svårt med bakkärran. Så han är överlag lättare för att gå över saker än att backa. Men jag tänker att jag kan visa lite hur han gör när jag ska backa över en bom. Vi ser ju redan nu att han inte är så bekväm. Jag försöker bara vara lugn i mina rörelser. Och så tar vi det bitvis. Han skakar på huvudet, det visar på missnöje. Nej, det hör det. Jag är väldigt noga med att ta det bitvis för att han inte ska känna sig pressad och stressad över detta. Det gör han ju ändå naturligtvis eftersom att det här är en jobbig sak för honom. Men det är ju som oss människor, vi måste utsätta oss för våra rädslor för att kunna komma över dem också. Även om det inte ska bli för hetsigt. Då försöker jag bara styra in hans rumpa. Kan man titta på den? Bra! Jag vet att det är jättejobbigt. Att han gärna inte flyttar framdelen. Ja, duktig. Duktig. Ni ser hur han beter sig med bakbenen. Han gärna sparkar lite. Det är för att han tycker att det är jobbigt. Det är helt okej. Ja, det är helt okej. Hör du? Hör du vad det är? Ska vi gärna pausa lite här. Duktig! Och ibland kan man ju såklart välja att få honom att gå framåt igen och backa undan. Men jag väljer nu att gå över hela bommen. Så då ber jag honom bara att backa lite till. Om han vill. Men hörru! Morsan är här! Ja, bra! Duktig! Och det jobbiga för hans del är ju att få över bakdelen, så när jag väl har fått över bakdelen så är det inga problem att backa över med framdelen heller. Eftersom det som sagt är bakkärran som han kanske har fått mest stryk på. Ja, men det är väl egentligen så här vi har jobbat, och en lite rolig anekdot det är att när Fokus väl lärde sig att när jag kliver över bommar då blir Matte glad, då får jag godis. Då började han ju liksom att söka sig efter bommar. Mm. Så både när jag mentaltränade och när jag till exempel skrittade fram och Emma skulle hoppa och sådär i början. Så kunde han ju bli sådär att han
han typ tvärnitade och kastade sig mot bommen och skulle nosa på den och hålla på och greja med den. Så att man kan ju byta ut hästars dåliga upplevelser till några bra. Mm, precis. Och det är det vi jobbar med fokus när det kommer till det mesta. Att han ska få positiva bilder och inte de här negativa som han har haft innan. Nej, problemet är att han betingade ju bommar och hinder med något negativt förut, eftersom varje gång som... Eller varje gång, men om någonting dåligt, till exempel om han rev skedde när han hoppade, så fick han bestraffning. Men nu får han istället belöningar när han leker med bommarna. Och det har gjort att han har fått ett helt annat synsätt på hinder. Och det är det som vi behöver göra på hästar, eller djur, eller människor som har blivit traumatiserade på något sätt. Ja, exakt. Alltså, egentligen är det inte svårare än så. Men innan jag hade gjort det här så hade jag ingen aning om att det var så här man gjorde. Men nu känns det så naturligt på något sätt också, mm, att det går att lösa hästar, det går att läka hästar. Precis, men man får ta det successivt, man får ta det långsamt, ta hjälp av någon tränare som är duktig på horsemanship såklart, ifall du själv inte är så rutinerad på det. Mm. Och sen så är det också viktigt det här med vilken personlighet hästen har och allt sånt där. Men jag tänker att den här videon blir väl jättelång om vi ska gå in på alla detaljer. Men har ni några frågor så kan ni jättegärna ställa dem i kommentarerna, så ska jag försöka att besvara dem så gott jag kan. Och vill ni kontakta vår fantastiska mentaltränare Anna om ni bor i Västergötland, så kan vi länka hennes Instagram i beskrivningen. Mm, det tycker jag. Men hörni, tack så jättemycket för att ni har tittat på den här videon, och glöm inte bort att vi laddar upp videos varje dag den här veckan. Så in och prenumerera på kanalen så missar ni inte när någon video kommer upp. Och sen har vi också en podd som heter Systrarna Älvstrands hästpodd, som ni jättegärna får lyssna på också. Mm, det tycker jag verkligen. Ha det gött, vi syns i morgon! Det gör vi! Hej då!